Ja, det var en omtumlande vecka de senaste tiden här med mycket som har hänt i mitt liv, men det känns skönt att ha tagit alla beslut och att ha kommunicerat ut dem och att snart sätta sikte mot ett ny karriär. En ny karriär där jag inte är aktiv fotbollsdomare. Mm. Och som domare så behöver du ta sekundsnabba beslut. Mm. Hur kan vi andra som i vår vardag lära av dig? Ja, men i mitt fall, eftersom jag inte har tid att kommunicera speciellt mycket med andra, så måste jag alltid vara förberedd. Förberedelsen, allt jag kan göra till matchen börjar, är det viktigaste. Att vara påläst, veta detaljer. Att försöka se in i framtiden. Att försöka gissa vad som händer ett steg framåt, några sekunder bort. Det är en framgångsfaktor. Kan jag ha lite mer tid med mina kollegor, så har jag oftast större möjlighet att ha rätt beslut. Jag skulle säga att när man inte får påstå, man har en större chans också att involvera mer människor. Att ta en större grupp, höra vad alla tycker. Som mig som fotbollsdomare så är det inte demokrati, det är snabba blick, snabba beslut. Jag kan få viss input, men jag måste alltid gå på min instinkt och min magkänsla. Mm. Men hur menar du att du kan förutse vad som ska hända i en match? Jag kan se vilka spelare som kan vara arga på varandra. Jag kan analysera var bollen ska hamna här näst och så kanske springa lite närmare för att närmare på plats. Överföra det till näringslivet eller till vilken annan organisation som helst. Att veta vad som händer i framtiden. Vilken marknad ska man in på? Vilken teknik ska man använda? Vilken personal ska man utnyttja? Och på vilket sätt kan man anpassa sig till nästa steg i framtiden? Mm. Men om man då säg att vi har en arbetsgrupp. Hur tänker du där kring att man också då ska kunna förutse liksom vad som kommer att hända? Ja, den får man alltid hela tiden titta vad som händer i framtiden. Man kan inte bara jobba i nuet oavsett vad man gör. Jag kan döma en fotbollsmatch och titta på en frispark just nu. Så jag tänker, hur påverkar det här matchen? Vad är nästa steg? Nu har han fått ett gult kort. Hur kommer han att reagera? Hur kommer andra laget att försöka utnyttja det? Och så handlar det om hela tiden att titta in i framtiden. I alla fall försöka och lägga en plan för att man ska vara bra. Inte bara just nu utan ett år framåt, 10 år framåt. Att man hela tiden kanske har någon som ansvarar för det. I vårt team så har vi ingen speciell person som ansvarar. Men vi pratar hela tiden om vad är nästa steg? Vad händer nu? Vem är arg? Var ska jag befinna mig i nästa beslut? Och så måste man göra även i organisationer. Det låter extremt jobbigt samtidigt. Det är klart att det är, men jag tror också att den organisation som väljer att bara leva i nuet och jobba med de problem man har i dagsläget och inte titta på framtiden kommer heller inte att lyckas. Samma sak en domare som bara tittar på det som händer på planen just nu eller analyserar det som hände för en sekund sedan. Då kommer man att få stora problem i framtiden. Mm. Så vad tycker du framförallt om du tittar, för du reser ju rätt mycket om du jämför med svensk näringsliv eller svenska ledare gentemot andra. Vad tycker du är den stora skillnaden? Jag tycker att Sverige har ett otroligt dynamiskt och bra ledarskap. Vi involverar ju många människor och det är viktigt. Vi ser till att vi kan lyssna. En person som inte är chef kan ju säga till chefen, vet du vad, jag tycker att vi borde göra på det här sättet. Så har mina kollegor alltid agerat. Jag ser dumma kollegor runt om i andra delar av världen där man inte säger emot chefen. Säger chefen att det är straff, då säger man ingenting. Då tittar man ner i bordet och tänker att då får chefen fel. Men i Sverige har vi en dynamik och jag tror oftast att det blir bättre om man involverar människor. Att man vågar utmana varandra. Att man inte vågar ifrågasätta, för det låter negativt, men att utmana varandra. Att vrida på sanningar och kanske att man vill göra varandra bättre. Jag har kollegor som hela tiden i min karriär har utmanat mig för att de vill att jag ska bli bättre. För blir jag bättre så blir vi bättre. Och jag har haft samma sak med dem. Jag utmanar dem för att de ska bli bättre och att vi tillsammans ska bli bättre. Mm. Och om man då vänder på det och tänker på medarbetarna istället, hur kan medarbetarna då kanske liksom ta sitt ansvar eller pusha sin chef? Jag tror att det handlar om från chefens håll till att börja med att ge förtroende för de anställda. Den chef som delegerar och sen gör allt jobb kommer för det första inte att orka och hinna med att göra kvalitet. Utan har man väl delegerat något på anställda så får man ju lita på att de gör ett bra jobb. Man får ge förtroende till dem. För får man förtroende så växer man. Hela min domarkarriär har byggt på att man får förtroende att döma en viss division, klarar av det, får en ny chans och så visar att man gör det. Och på samma sätt tycker jag att man bör jobba i en organisation. Man måste ge folk, de anställda, ett förtroende. De växer. Och växer de och blir bättre och kan göra mer för större kapacitet och större kompetens, då kommer ju hela gruppen att prestera bättre. Och som chef vill du ju att hela gruppen ska leverera så bra resultat som möjligt. Mm. Bra, tack så mycket. Tack så mycket.